Vi ska nu avslöja den stora skandalen där svenska regeringens hemliga politiska agenda har som syfte att dölja ett intimt samarbete med gängkriminella som möjliggör finansiering av terrorism. De enda som kan vara riktigt nöjda med justitieministerns insats, det är ju de kriminella själva. De sitter just nu och håller tummarna för 4 år till med en socialdemokratisk regering. Vi har kommit till den punkt när den enskilt viktigaste kriminalpolitiska åtgärden, det är att förtidspensionera Morgan Johansson. Det är så här det brukar låta, det är bortförklaringar, man skyller på andra, det är tonläget det är fel på. Och egentligen kanske allting går väldigt bra då, säger justitieministern. Jag ser att det är viktigt att fortsätta att bekämpa brotten, men jag ser också hur viktigt det är att förebygga brotten. Satsa på sånt som bryter nyrekryteringen till de kriminella gängen. Och där har, fru talman, högern ingen som helst politik. Svenska regeringen uppsåtligen åsidosätter Sveriges internationella åtaganden i konventionen mot tortyr, där syftet med regeringskansliets politiska agenda innebär att hemlighålla hur åklagare på Ekobrottsmyndigheten tillåts utföra övergrepp. Som sker i samarbete med gängkriminella i syfte att genomföra systematiska penningtvättbrott som möjliggör finansiering av terroristbrott. När en anmälan om tortyr upprättas så fattar riksåklagare ett beslut att anmälan om tortyr föranleder inte någon åtgärd. Vi ska nu redovisa i detalj varför en anmälan om tortyr är upprättad och vad regeringskansliet har för inblandning i att försöka hemlighålla tortyrbrott samt penningtvättbrott som möjliggör finansiering av terrorism som är statligt sanktionerat. Vi bedömer att det här är det mest kraftfulla, mest massiva program som har presenterats någonsin i Sverige mot gängkriminalitet. Nu har det gått 1 år, men de brott regeringen vill beivra har fortsatt att öka. Antalet skjutningar är fler än i jämförelse med året innan programmet presenterades. Antalet som har dött i skjutningarna likaså. Och samma sak när det gäller antal sprängningar. Man kan inte vara nöjd så länge skjutningarna fortsätter. De som tycker att det går för långsamt, det är bara massa prat, ni kommer med program, men det blir bara värre och värre hela tiden. Jag kan förstå den frustrationen, jag känner den ofta själv också. Och då får man förhålla sig till att ska man ha nya lagar på plats, då måste det vara genomarbetade lagar så att domstolarna kan döma efter dem. Vi ska nu granska justitieminister Morgan Johansson genomförande av genomarbetade lagar mot de kriminella nätverken som skjuter och mördar på allmänna gator ifall domstolarna har en förmåga att döma och lagföra brott. Men först ska Säkerhetspolisens chefsanalytiker redogöra för hur poliser och åklagare som arbetar på rättsväsendet kan ha inblandning i kriminalitet i syfte att skydda kriminella så att de inte blir lagförda i domstol. Vänskapskorruption är vanligare än direkta mutor. Och det här kan handla om att personer inom organiserad brottslighet känner poliser och på så sätt försöker de få ut information om utredningsläget, information om tillslag eller tips om att ligga lågt. Och även om det är liksom inte aktskåp som lämnas ut och det är inte heller vanligt att det här sker. Men för de enskilda kriminella så är ju naturligtvis sådana här tips av stor betydelse för att det gör att man undgår upptäckt. Men det fanns också fall av korruption. 184 stycken. 84 av dem rörde poliser. Och det är inte så mycket fråga om mutor alltså, utan om att en polisman ringer sin kriminella vän eller bekant och lämnar information om till exempel ett kommande tillslag. Johanna Skinnari. Vi har ju exempel på från våra intervjupersoner då att man är barndomskamrater kanske och sen så har den ena blivit kriminell och den andra blivit polis. Och man kanske springer på varandra senare i livet, i nöjeslivet till exempel och då får man kontakter. Det här är mycket skadligt för rättsväsendet, säger Säpos chefsanalytiker Ansa Hagström. Det får ju stora konsekvenser i förlängningen, både när det gäller förtroendet för rättsväsendet och såklart att det får stora ekonomiska konsekvenser och i förlängningen också så kan ju det leda till en passivitet både i liksom beslutsfattande och när det gäller att verkställa de här besluten. Och nu kommer polisen att analysera Säpos rapport, berättar rikskriminalchefen Claes Friberg. Det är otroligt allvarligt när konkret polisiär information läcks ut till kriminella överhuvudtaget. Varför tror du att det är så svårt att hålla tätt? Jag vill inte säga att det läcker lätt, utan det har förekommit uppenbarligen i ett antal fall
Det är olyckligt och allvarligt, men det är inget mönster och det är ingen tendens. Vi ska nu avslöja den fruktansvärda hemligheten som regeringskansliet mörklagt i över 10 år och som möjliggjort att poliser och åklagare kan intimt samarbeta med kriminella nätverk utan någon som helst risk för lagföring. Vi ska visa att särskilda metodutvecklingar som används i genomförandet av brottsutredningar så att utredningstiderna är kortast i landet med årsstatistik hos Ekobrottsmyndigheten har möjliggjorts då åklagaren själv har inblandning i penningtvätt. Som möjliggör finansiering av terrorism där regeringen sedan har en hemlig agenda att dölja dessa systematiska penningtvättsbrott som pågått i över 10 år. Ja, vi har ju lyckats med våra metodutvecklingar och sätt att hantera de här brotten så att vi ser att vi måste jobba med färskvara och det har vi hittat metoder för och det blir ett bra resultat. Vi har ett väldigt bra samarbete med Skatteverket, konkursförvaltarna, Kronofogden. Och sen så är vi en bra gäng här i Borås helt enkelt. Duktiga ekonomer, duktiga poliser och ja, sen har vi jag som åklagare bidrag lite grann också då. Hur stor är din andel av det hela tycker du då? Nej, jag vill inte bedöma mig själv men det har gått bra i alla fall. Utan att vilja avslöja hur säger Ove Jäverfelt att ekobrottsenheten i Borås hittat genvägar till de stora brottslingarna. Samarbetet mellan berörda myndigheter löper smidigare här än på andra håll och många sköna kronor kan återbördas till statskassan. Men mörka moln tonar upp sig. Höstens verksamhet har startat upp med 2 tjänster färre än i våras eftersom regeringen dragit ner på anslagen. Nu jobbar knappt 4 poliser med ekobrott i Borås och för avlyssningar och husrannsakningar krävs hjälp från andra polisdistrikt. Ove Jäverfelt hoppas att de ansvariga ska komma på bättre tankar. Vi hoppas på att Reinfeldt och grabbarna ger oss lite pengar här under augusti-september så vi kan få tillbaka poliser här. Vi försöker ju ta elefanterna och det polisen är bäst på att ta elefanterna. De här mindre brotten kan man ju kanske genom skattebrottsenheten och andra hantera dem, men de stora elefanterna är de man själv känner att de vill man ju inte gå fria då va? Vi kan nu avslöja att de metodutvecklingar där Ekobrottsmyndighetens utredningstider krympt i allt snabbare takt har möjliggjort att poliser, åklagare, Skatteverket och konkursförvaltare kunnat bedriva kriminell verksamhet i samråd med gängkriminella. Situationen som uppstått där åklagare genomför systematiska penningtvättsbrott i samarbete med kriminella nätverk har inneburit att Ekobrottsmyndigheten vägrat ta emot riksdagsledamöter som vill göra kontroll och tillsyn av verksamheten. Jag var ganska säker på att vi skulle ha ett möte inom kort och så fick jag veta att man inte ville ha kontakt med politiker. Nej, men jag blev ju helt chockad. Jag trodde inte det var sant först när jag hörde att generaldirektören hade gått ut med något kontaktförbud. Jag har gjort besök på Polismyndigheten, Tullverket, Kronofogden, Konsumentombudsmannen, alltså alla möjliga myndigheter och jag kan inte minnas att det vid något annat tillfälle har varit ett negativt svar. Vi har den principen att det ska gå via myndighetens ledning och sen ordnar vi det. Så att det är fråga om ordning och reda. Handlar det inte om att man inte får besöka myndigheten, det är självklart att vi ordnar det. Men om det har gått via myndighetens ledning, säger ni ja till det då? Enskilda möten med enskilda politiker? Jag vet inte, jag känner inte till något sådant fall där den frågan har kommit. Om fler myndigheter skulle börja resonera så här som Ekobrottsmyndigheten, att deras experter inte får prata med politiker, vad kan det få för konsekvenser? Jag tror ju inte att en sån utveckling vore ju inte bra för demokratin. Det vill jag vara tydlig med. Enligt statistik från Brottsförebyggande rådet så har antal fall av dödligt våld vid konflikter i den kriminella miljön ökat kraftigt efter år 2012 och är idag år 2022 på rekordnivå. Bilden visar en tidslinje där regeringens tillsynsfunktion Justitiekanslern under 9 års tidsperiod fått totalt 16 ingivna tillsynsanmälningar mellan åren 2013 samt 2019. Tittar vi på tidslinjen den 9 mars 2011 så avser händelsen en situation där Skatteverket håller förhör med en brottsmisstänkt som kommunicerat att han har ett vapen på sig under tiden som förhöret hålls.
Nedan 2 videofilmer på YouTube fördjupar sig i detaljerna i det händelseförlopp där en individ tillhörande ett kriminellt nätverk har vapen på sig på myndigheten den 9 mars 2011 där företrädare för myndigheten närtecknar hotelser av allvarlig karaktär där händelseförloppet sedan är föremål för prövning i rättslig process och skadeståndsmål i Borås tingsrätt där justitiekansler som part för svenska staten inte vill ta något ansvar för vapenhoten. Vi ska nu titta på regeringens tillsynsfunktion Justitiekanslern och regeringskansliets hantering av mål nummer 3106-18 i Borås tingsrätt. I skadeståndsmål där staten är stämd så har Justitiekanslern begärt ett yttrande och redogörelse från Ekobrottsmyndigheten med anledning av skadeståndstalan i målet. Det framgår i skrivelsen från Ekobrottsmyndigheten som beslutats av generaldirektören Monica Rodrigo att en kopia på yttrandet ska skickas och tillhandahållas Justitiedepartementet. Men Justitiedepartementet förnekar att någon kopia på yttrandet tillhandahållits då det finns ingen sådan skrivelse från 2019 hos Justitiedepartementet och således regeringskansliet hemlighåller dokument för allmänheten. Ekobrottsmyndigheten har redovisat i yttrandet till Justitiekanslern att tvångsmedelsdokument saknas på husrannsakan angående en granskning och analys av en beslagtagen dator där bokföringsprogram varit installerade. I yttrandet som Justitiekanslern stämplat datum på framgår att granskningen utförts i rättsforensiska programvara av Skatteverkets handläggare Sylva Bonander varvid handläggaren således inte gått i pension och Sylva Bonander är samma handläggare på Skatteverket som har inblandning i att i förundersökningsprotokoll anteckna hotelser med innebörd att den åtalade ska skjutas. Situationen att i ett åtal som pågått över 6 år tvinga en oskyldig att erkänna ett brott han är oskyldig till där påtryckning sker med vapenhot som kommuniceras av statlig tjänsteman är enligt tortyrkonventionen ett allvarligt och fullbordat tortyrbrott. Justitiekansler har i den rättsliga processen och i huvudförhandling hänvisat till bevisning med bilaga nummer 2 som avser ett förhör med Ale den 31 januari 2012 där datorer beslagtogs samma dag i en husrannsakan där Ekobrottsmyndigheten redovisat att det finns inga dokument att redovisa på granskning av datorer. I förundersökningsprotokollet så framgår det att det finns en referens med en bilaga till förhöret med Ale angående en utskrift från bokföringsprogrammet som varit installerad på datorn som beslagtagits. När Ales försvarsadvokat Sandra Ullsten begärt att förundersökning ska kompletteras med de saknade dokumenten på granskning och analys av datorer där handläggaren gått i pension som kan bevisa Ales oskuld i åtalet så har Ekobrottsmyndigheten istället skickat hotelser till advokaten som advokaten tyckte var av mycket allvarlig karaktär. Polisanmäld rån och utpressningshärva som omsatt 2,4 miljoner i penningtvättbrott. Den utpekade huvudmannen är förhörd och det går läsa i förhörsutsaga. Daniel kommer ihåg han själv kände sig skitig i det här men under vissa perioder vid den här tiden satt han i fängelse vilket gör att han inte själv kunde vara med på blåsningen. Under pågående förundersökning där Ale är åtalad lämnade Ove Jäverfelt Ekobrottsmyndigheten för anställning på åklagarekammaren i Borås, varvid han lade ner Ales polisanmälda brott avseende de penningtvättbrott som var en del av det bokföringspliktiga händelseförlopp i åtalet som Ove Jäverfelt utredde vid Ekobrottsmyndigheten. Det förefaller utifrån ett jävsperspektiv synnerligen olämpligt att samma person fattar beslut avseende omständigheter personen i fråga tidigare utrett och bokföringsplikten i åtalet tillhör en annan juridisk person. Åklagarens objektivitet redan på förundersökningsstadiet kan således ifrågasättas, en synpunkt som även framfördes i Borås tingsrätts akt bilaga 117 i mål B310-12. Det är inte någon svår juridisk fråga ifall en kriminell har vapen på sig vid möte på myndigheten och myndigheten samarbetar med kriminella. Penningtvättbrotten enbart i denna rån- och utpressningshärva har utbyten av brott som överstiger 250 miljoner kronor. Regeringen har en hemlig politisk agenda som verkställs av Justitiekanslerns ämbete där åtgärderna vidtagits i syfte att hindra utredning av penningtvättbrott och annan kriminalitet med kopplingar till kriminella nätverk, systemhotande brottslighet som möjliggör finansiering av terrorism,
Vi ska nu visa hur åklagare och polis vidtar åtgärder att hindra så polis anmälda brott med övergrepp i rättssak inte blir utredda. Regeringens politiska agenda via justitiekanslern innebär att det gått så långt så att polis och åklagare som har en direkt inblandning i övergrepp på egen utförd brottslighet skyddas av regeringens hemliga politik. Det är viktigt att notera att övergreppen sker under pågående rättsliga processer där staten är part trots att livvakter anlitats för att upprätthålla säkerheten. Det hade varit mycket enkelt för justitiekansler att göra en tillsyn på en kriminell som har vapen på sig vid möte på myndigheten och stoppa övergreppen. Det är ingen svår juridisk fråga att lagföra en kriminell som hotar enskilda med vapen. Men regeringens hemliga politiska agenda istället tillåter ett kriminellt beteende hos polis och åklagare som i princip innebär förföljelse. Knivöverfall och polisanmälda brott med övergrepp i rättssak utreds på ett kränkande tillvägagångssätt i brottsutredningen så att rättsväsendet aldrig kan lagföra gärningsmannen. En allvarlig hotbild som är riktad mot den personliga säkerheten är ständigvarande, där små barn i en barnfamilj utsätts för en hotsituation som aldrig tar slut, då hotbild är kontinuerligt tack vare den politiska agenda som regeringen bedriver. Nu ska titta på hur domare dömt i mål nummer 3106-18 i Borås tingsrätt och hur domstolen resonerar i sakfråga när en kriminell har ett vapen på sig vid möten på myndigheter där myndigheten i sådan situation hotar såväl advokater som brottsoffer. Justitieminister Morgan Johansson har lovat hårda tag mot kriminaliteten, men istället det verkar som regeringens inkompetens främjar ett kriminellt beteende som är helt riskfri för den kriminella att genomföra. När poliser och åklagare och andra tjänstemän förstått att det är riskfritt att utföra grova brott, då regeringens politik skyddar från lagföring, så får det som konsekvens att brottsligheten också ökar lavinartat. Sverige har blivit ett gangsterland på riktigt med den politik som regeringen via Morgan Johansson bedriver med anledning att staten hotar advokater. Det är sinnessjukt att betala över 600 000 kronor till ombud och ha kostnader med livvaktsskydd och säkerhet på över 1 miljon kronor under tiden rättegången pågår där advokaten till slut blir så rädd så de avsäger sig att vara ombud. Det är vapen som talar. Detta är i grund och botten en politisk dom och ett mycket allvarligt brott mot rättsstatsprincipen då domstolen inte kan anses vara en oberoende domstol. Brott mot rättsstatsprincipen är ett brott som Europaparlamentet och EU-kommissionen kan utesluta Sverige helt från EU-samarbetet. Justitiekanslerns kostnadsräkning på över 200 000 kronor med 135 timmar som döljer regeringens politiska agenda sätter nytt rekord i ett pågående hemlighållande av ett tortyrbrott. Regeringen bedriver en politik som öppnar statens skattekista för kriminella nätverk samt att regeringen har en hemlig politisk agenda som döljs för allmänheten som tillåter att synnerligen allvarliga brott som gängkriminella bedriver med rån, utpressning samt penningtvätt bedrivs i en systematisk omfattning.